Mullvad, en av de mest destruktiva djuren i trädgårdar. De gräver upp högar av jord och kan ödelägga din gräsmatta. Swissino har lösningen. Swissinos mullvadsfälla. Det är enkelt att installera och otroligt effektivt. Så här gör du. Först, lokalisera var mullvaden har sina underjordiska gångar. Prova i närheten av en färsk jordhög att trycka ner en pinne några gånger tills den lätt sjunker ner i jorden. För det andra, ta bort jord och gör ett hål lika stort som fällan. Lokalisera tunnelriktningen med din hand. Fyll sedan igen hålet med lös jord. Pressa inte. Sedan sätter du ner mullvadsfällan med dess ben i tunnelriktningen. Dra upp styret för att aktivera fällan. Kontrollera om fällan stängs riktigt genom att försiktigt fälla styret några gånger. Slutligen, packa med lös jord runt fällan så att det inte finns något insläpp för luft eller ljus. Fällan är nu redo att användas. Kontrollera fällan under 1-2 dagar för en lyckad fångst. Enkel att använda. 100% effektiv. Dödar omedelbart och humant. Prova en Swissino-produkt och se en förändring.